Välkomna allihopa till en ny episod av The Journey. Idag ska vi fortsätta med serien och se vart vi hamnar. Om vi vet hur tabellen ser ut så ligger Norwich på en 10:e plats efter vår förra vinst. Idag ska vi träna, alltså passa med precision och byta kant. Vi får alltså A på den första. Vi får A på den andra också. Jag tycker vi uppgraderar vår acceleration. Det tycker jag är viktigt. All right, det är alltså matchspel Norwich City mot Ipswich Town. Något sånt. Och den går in. Nej, kom igen. Skjut! Well, that's not so much an interception as a poor pass. Bro Williams, gör mål Williams. Nej, synd där Williams. Mycket bra gjort. Jag ska prova, tror jag, i nästa match spela som hela laget, för jag tycker inte jag får så mycket boll. Nu gav vi iväg en dålig frispark på riktigt farligt läge. Där motståndaren skjuter rätt i muren. Och returen är på muren igen. Ja, första halvlek över. Det är inte mycket som händer. Väldigt tråkigt. Ja då. Mycket fint. Norwich skjut in den. Åh, vad nära det där är. Vår bästa chans i matchen, tror jag. Kommer Norwich. Ja, men vad är det för försvar? För, nej, det räcker nu. Jag ska få spela med hela laget. Jag pallar inte mer. Vad är det här för försvar? Ja! Ja! Hunter är fri! Ska det bli dags? Nej, självklart inte. Varför trodde man det? Skjut då! Jag trodde han var offside. Nej, matchen slutar 0-0. Riktigt tråkigt att se. Jag tänker inte spela som Hunter igen, för det är egentligen roligare, men alltså, det är så sämst. Det är bara just det. Dagens träning, straffar och avancerade straffar. Då kör vi. Vi får A på den första. Och vi får A på den andra också. Då ska vi se hur vi spelar mot Cardiff City på Molton Road. Det är alltså bortaplan. Det här ska vi ta nu när jag spelar med hela laget. Kom igen, Hunter! Hunter på skott! Hunter med målet! Yes, Hunter! Äntligen kom mitt första mål för Norwich. Det är det, va? Jag är ganska säker. Så viktigt alltså. Jag vet inte hur han fick till. Oh, vilket konstigt skott. Och det går stolpe in, alltså. Det är sjukt. Hörni, publiken ropar Hunter. Bra, inga misstag nu när vi leder 1-0. Absolut inte. Vad är det för touch? Skäms du inte? Vi provar Hunter. Hunter vill ha den. Hunter får den. Och så skott där. Alex Hunter, go! Jo! Alex Hunter är fri! Alex Hunter är fri! Han är så dålig på att avsluta. Kom igen. Kan vi kontra in ett mål? Om de gjorde ett mål där. Jag hade gråtit. Sluta, EA. Sluta förstöra för mig. Jag gjorde precis mål. Don't do this, EA. Yes! Och vi vinner med Alex som målskytt. Det var på tiden. Det är så det ska se ut. Och kolla vad fina ser det där mellan Alex och Williams. Jag vet inte han Williams. Jag vet inte vad jag har honom, om han är en vän eller ovän. Jag vet inte än så länge. Men jag fick 8,3 i matchbetyg och flera goda kommentarer där. Alex, just 17 years old and off the mark already with your first senior goal in the championship. Bästa ögonblicket i mitt liv, kör vi. Yeah, I mean I can barely believe it when the ball hit the back of the net. Just the best feeling. Alex, how does it feel to have scored the winning goal today? Känns härligt att ha vunnit. Just feels good to have the 3 points in the bag. It was a tight game, both teams had chances, but our lads managed to find that little bit extra. It's a real pleasure to be part of such a strong team. The team's tactics seemed perfectly set up to deal with the opposition today. Any thoughts on that, Alex? Jag vet inte, en eloge till tränaren. Eloge, jag vet inte. Vi kör på det. Yeah, I think the gaffer really nailed it the way he set us up to play today. I think we made it really difficult for the opposition out there. So, yeah, all credit to him. And that'll do, I think. Thanks, Alex. Anytime. I was very impressed when you came on. I think you learn quickly, no? Alex, I want you to start in the League Cup match tonight. Chairman wants a good cup run. Let's give him one, no? You won't be disappointed, Dino.
kör vi, boys. Jag kommer köra som Cam, faktiskt, i denna matchen. Sounds like they came for a shove. Just give them one then. Vem är det vi möter? Åh, vi möter QPR! De är väl bra? Oj, det här blir inte lätt, tror jag. Vad är det som händer? Wow! Varför gick bollen förbi alla? Jag var inte beredd på. Det hände aldrig online sådär. Mycket bra, Alexander. Kom igen! Lägg in den! Williams! Han missade upp ett mål! Vad var det? Åh, man, Williams. Första halvlek är över. QPR har typ superförsvar. Det går ju inte att skapa någonting. Förutom det där som Williams fick, men han sabbade det. Det var ju tråkigt. Ja då. Go Hunter. Williams. Go Williams. Gör det nu då! Ja men, hur kan man missa så mycket? Hunter spelar hur bra som helst, men Williams avslut är under all kritik. Vad är det där? Ta bort den, snälla! Alltså, gå bort det här bollen! Bort med den! Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj! Oh, vad nära det där var! Come on nu, Norwich! Hunter på långskott! Åh, vad nära det är! Jag kommer dö, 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 dö! Jag vill ha repris på det där. Kolla in det här! Titta vad nära det är! Jaha, nej, det såg närmare ut. Det såg närmare ut. Och Martin Olsson, hej på dig! Det såg närmare ut när jag ovanför. Alltså kameran ovanifrån. Nej, 90 minuter går. Och vi lyckas inte göra mål. Jag tror det är förlängning, för det är en sån cupmatch. Och därför fortsätter vi med matchen. Ska vi prova till Alex Hunter? Alex Hunter! Alex! Straff! Men domar, du är ju helt sjuk i huvudet! Vad är det för fel på domarna i detta spelet? Olsen. Varför fick Olsen gult? Det är väl jag som hade boll? Alltså den här domaren är helt sjuk i huvudet. Jag kommer mörda honom, typ. Vad är det här? Ja då. Vi provar skott där, men det var ju tråkigt att den inte gick in. Kom igen nu då, boys. Boys. Vem var det? Det där var sån, var det Hunter? Det där var ju så nära, alltså så sinnessjukt att vi inte gör mål i denna matchen. Ja, ja, där är 120 minuter över. Och det kommer avgöras på straffar. Åh, vad nära det var. Mycket bra straff. Uff. Ja, vad ska vi göra? Ska vi stå vänster? Hoppa vänster menar jag. Nej men kom an, domma! Eller målvakt. Jag hoppar ju rätt. Olsson. Olsson med en stabil straff där. Det känns som det ska bli vänster. Nej. Kom igen då. Vilken straff. Kom igen nu. Det är 2-2 va? Nej, 3-3. Vad är det för ställning? Han ska vänster, han ska vänster. Nej, ja! Jag trodde han skulle släppa in det. Come on nu, domaren. Alex, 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 Alexander, Alexander. Snälla Alex, sabbat den här. Yes Alex, du avgör! Du avgör! Eller nej, det är inte över än. Varför kunde inte jag få avgöra? Ah, ja, det gör inget. Vi vinner om jag räddar den här. Höger! Just för en gångs skull hoppar vi rätt!
på höger sida. Och Jones vinner. Norwich vinner. Yes! Mycket bra gjort. Vi slår ut QPR från... Jag vet inte vad det här är för cup. Ja, det var väldigt fint. Vi vinner matchen och 7,4 i betyg får jag. Dagens träning alltså. Prickskytte och chipavslut. Ja, vi fick A på den första. All right. A på den andra också. Då är det dags. Norwich City mot Sheffield Wed. Jag vet inte vad Wed står för. Om ni frågar mig så vet jag inte. Let's do this. Jag tror det blir episodens sista match. Jag vet inte hur lång tid den här episoden kommer bli, men jag har spelat just nu i ungefär en timme. Men ja, det ska vara långa episoder, för jag laddar upp bara en gång i veckan den här. Wow, alltså jag kan se på datorn att de är jättebra jämfört med vad vi har spelat innan. De är hur bra som helst. Det känns som om de vill att vi ska förlora den här matchen, men det ska vi inte tillåta. Mycket fint, det där var fantastiskt. Alex Hunter, är du med? Alex Hunter, vad dåligt inlägg. Okej, det är lugnt, vi har boll på. Vi har boll, boll, boll. Och så skott. Nej, men ta den! Ah. Hunter, snälla sätt den då. Yes. Vad är det som händer? Varför tappar de boll helt plötsligt? Hunter gör i alla fall mål, och det är det som är det viktigaste. Come on. Åh, vad gött att det vi gjorde mål. Vilket billigt mål, men det spelar ingen roll. Ett mål är ett mål, och vi leder med 1-0. Och det är gött att det är Alex Hunter som får göra målet, självklart. Vi provar göra en kort hörna till Hunter. Och se om Hunter kan göra något med den. Hunter? Hunter! Åh, vad nära det där var. Mycket bra nick. Vi gör samma sak igen. Hunter, på närmaste. Hunter! Åh, vad nära det är. Nej, de får inte göra mål. Jag kommer gråta. Jag kommer gråta. Men varför? Jag ville byta spelare där. EA. Ja, men varför sköt han inte direkt? Så bra gjort av Alex Hunter. Att han ens fick den bollen in så där. Och vi vinner där. Så gött att Alex Hunter blir målskytt. Och vi vinner alltså. Vi får 8,0 i betyg. Om ni vill läsa dem där så får ni pausa videon. Det här var väldigt lyckad episod när man spelar då med hela laget. Och jag tror jag kommer fortsätta göra det, för att det är mycket roligare. Det är ändå tillräckligt svårt tycker jag. Alex, well done on scoring the winning goal. What was going through your mind as you saw it go in? Alltid skönt att leva upp till tränarens förväntningar. It's always nice to repay the manager's faith in me by doing what I get paid to do. Just feels even sweeter when it's the goal that wins you the 3 points. And we're done. Much appreciated. You're welcome. Cheers. Det var inte många frågor det. Well played out there, mate. You've been hitting some good form. I can see these things, you know. Han är ju snäll, vad ska vi säga? Vi kör hitta formen. Feels like I'm really starting to find my groove here, man. Well, long may it continue. And who knows, you keep playing like this, you might end up back in the Premier League. I may even be playing with you. Börjar gilla honom mer. Om ni undrar hur vi är i tabellen just nu så ligger vi sexa med 17 poäng. Och Aston Villa som är etta har alltså 20, så det är inte långt kvar tills vi når dem. Jag tror det blir allt för den här episoden. Jag har spelat in i ungefär 1 timme och 15 minuter. Om ni tyckte om det så får ni jättegärna lämna en like på videon. Om ni vill se förra episoden så ligger det där uppe. Så tar det er till den förra episoden. Och ja, vi syns i nästa vecka på onsdag med en ny The Journey-episod. Ha det gött allihopa. Så, ha det gött allihopa.